Täby Alliansens budget för 2020 genomför vi flera satsningar inom välfärdens område med oförändrad skatt. Bland annat gör vi satsningar på kulturskolan och vi kommer att höja pengen på våra vård- och omsorgsboenden. Förskolan lägger grunden för varje barns fortsatta inlärning. Därför höjer vi förskolepengen med 6 miljoner i början på året med ambitionen om ytterligare en höjning senare under året. I budgeten finns också avsatt 5 miljoner för en kvalitetspeng som syftar till att höja andelen godkända elever i nian så att de får ett bättre resultat. Vi prioriterar också elevhälsa och insatser mot psykisk ohälsa. Totalt avsätter Täbyalliansen över 20 miljoner på skolan. För att välfärden ska fungera så behöver alla ha ett jobb att gå till. Under 2020 så fortsätter vi att implementera det 29-punktsprogram som vi har tagit fram för ett bättre företagsklimat och fler arbetstillfällen i Täby. Vi stärker också och tar nästa steg i att utveckla vårt integrationsarbete med fokus på att fler ska komma i arbete. Täby kommun strävar efter att bli topp 10 av alla miljökommuner i Sverige. Och just nu så pågår det ett översiktsplanarbete tillsammans med en hållbarhetsplan där de globala målen ska ingå. Sen ska det integreras i all verksamhet i kommunen och vi jobbar just nu också med att synliggöra allt miljö- och klimatarbete för alla Täbybor.